Nu. Ja, inspelning. Då kör vi. Vi är på vecka ett i vår fina veckoplanering som vi har här då. Veckoplanering. Så. Den har vi. Och då ska vi bara se så att jag inte har gjort något dumt. Så. Där. Nu börjar vi. Så. I kursen så kommer jag försöka stötta, hjälpa med saker som ni har väldigt stor nytta av under de här första veckorna av kursen då. Hur vi kommer igång och sånt. Så jag har lite fokus varje vecka. Den här veckans fokus är att komma igång men också få lite känsla till vad SDSen är för någonting så vi kan börja tänka och jobba på det så vi kan gå framåt. Tittar vi lite framåt så ser vi att nästa vecka så har vi lite fokus på serversidan. Därefter har vi lite fokus på klientsidan. Och så levererar vi SDS. Så vi har ju, det kommer lite då under de här måndagarna lite presentationer, lärmoment och sånt som vi pratar om som hjälper till. Och sen har vi också väldigt mycket, jag tyckte den var bra förra året när vi körde frågestunden på torsdagen där. Efter våran stand up. Jag tyckte att vi fick fram riktiga viktiga saker och vi besvarade väldigt mycket frågor som dök upp. Så det kändes rätt så bra faktiskt. Då ska vi se. Vi har gjort kursintro. Det är vi färdiga med. Jag har pratat om projektet och gått igenom de här första sakerna som var där. Förberedde inför kursen med bakgrundsmaterialet. Egentligen finns det en hel del där att titta på för att göra det då. Så nu ska jag försöka ta oss in i det vi ska göra. Jag ska ha en föreläsning, SDSen. Det finns i alla fall, om man ska ta det väldigt enkelt, väldigt lite, så är det väl de här två sakerna som man bör läsa igenom i någon form, i någon nivå då. De här två sakerna berör det som, ja, typ det som jag pratar om i föreläsningen. Så kika gärna på dem då. Man kan också läsa dem översiktligt och snabbt. Det går bra. Det är betydligt bättre att läsa dem översiktligt och snabbt än att låta bli och klicka på länken överhuvudtaget. Jep. Vi ska börja jobba med SDSen så då får vi kika lite på den när vi har gått igenom SDSen i föreläsningen där. Här är lite om teamen. Det är mest sådana här tips och tricks. Där Emil spelade in en liten video om vilken är din roll i gruppen i något sammanhang som jag la upp här, så kan man kika på den. Den är rätt så kort, 5-7 minuter eller någonting sånt. Kan vara trevligt att titta på. Här är lite om torsdagens stand-up, men det kan vi ju ta på torsdagen då. Det behöver vi inte prata så mycket mer om nu. Så då har vi egentligen bara den där föreläsningen och uppgiften. Kör vi på det. Nu, ni lutar er tillbaka, så ska jag bara gå in i föreläsningen där. Det finns lite det materialet som används i föreläsningen. Dels är det framförallt, hur ska vi se dem där? Det materialet används delvis i föreläsningen. Okej, det där lite grann. Den där används lite grann i föreläsningen. Så det är om man vill. Det var någonting som triggade dig i föreläsningen. Så finns det lite mer att kika in på här då. Den där är mest rolig. Och kan vara kul att läst. Och sen så kan man svänga sig med begreppet. The big ball of mud. Ja, en skräphög av kod eller någonting. Vad vi nu ska säga då. Så det är ett litet sånt, någon har skrivit ett litet papper och förklarat olika varianter på dålig kod som man får om man inte har en snygg, cool arkitektur, god struktur. Så då kan det vara lite roligt att kika igenom den lite. Det kan vi behöva lite energi, kan vi få av något sånt. Där är mest referenser till de arkitekturerna som ligger i föreläsningen. Så då kikar vi väl in här. Där har vi länken, eller så klickar vi på den där så kanske vi kommer in i föreläsningen och så kör vi på så ska vi se. Redo? Ja, kör vi. Så jag har gjort en vacker, trevlig föreläsning om, ska vi se, så oj, så mycket blev den.
Så stor blev den. Ja, vi prövar. Vad handlar det om nu då? SDSen, systemdesignspecifikation, om vi nu ska kalla det så. Vi ger den ett sånt namn. Och hela grejen är nu. Vi har fått ett uppdrag, vi har en kravspec, vi har läst på om domänen, vad det här handlar om. Hur i hela världen går vi vidare och tar ett första steg i gruppens arbete? Och då gör vi egentligen så här, allting vi gör nu, det är i början, vi gör det i ett SDS. Det är ett dokument. Vi vet inte om det finns någonting som heter System Design Specification, det gör det kanske. Men vi måste ju ha någonting att jobba med, så SDS blir bra, det är det vi ska göra. Så föreläsningen handlar lite om hur vi kan kanske ska försöka hjälpa oss att tänka lite kring om det här med arkitekturer. Hur man ska tänka när man har ett stort system med många delar. Hur kan jag dela upp det? Hur kan jag visualisera det? Lite så. Så vi kör på. Och så tittar vi någonstans. Ja, vi måste ha någon rolig bild till att börja med då. Jag kan faktiskt tänka mig att en del av er kan säkert relatera till den här bilden när ni sätter igång och ritar. Även att man ritar något fint system så är det faktiskt, eller man ritar någon bild på ett system, så är det inte så där himla lätt att relatera till systemet som ska bli. Men man måste ju börja någonstans och man behöver ju skissa på saker. Att skissa på ett stort system kommer ni tycka är betydligt, betydligt enklare än när ni gör det för andra, tredje eller fjärde gången. Jag lovar er. Och då kommer ni till och med tycka att det är lite roligt och göra de här grundläggande ritningarna och visa upp dem och prata med teamkompisarna och säga, ska vi göra så här? Ja, men vi kanske gör så här istället. Vänd på det. Den där tekniken vill jag ta in. Vi kanske gör en message architecture. Men jag kan tänka mig att för många av er nu, om detta är första gången ni gör ett sånt här projekt, och det borde det vara för rätt så många i alla fall av er, så kanske man tycker att alla de där bilderna säger de verkligen någonting i alla fall när jag sitter här. Så, vi får helt enkelt se, för rita ska vi göra. Japp, vi ska ha en SDS, ska vi ha det. Ett stort fete dokument. Ja, det är ett dokument som innehåller text och en beskrivning av systemet vi ska göra. En ritning på systemet, en övergripande ritning. Och ja, varför ska vi ha den? Ja, men vi måste ta oss igenom den här lilla fasen och bekanta oss med systemet. Bli kompisar med vad vi ska göra. Vi måste ha ett underlag och prata i gruppen. Och pratar vi bara ord så är det lätt att missförstå. Om vi tvingar oss att göra en lite skiss och ritningar, eller om vi till och med tvingar oss att formulera textstycken om det här, så får vi ytterligare ett sätt att kommunicera i gruppen. Och man visar upp saker på olika sätt, vinklar och vrider. Det blir lättare för andra att förstå. I gruppen och utanför gruppen. Det här dokumentet ska också ha ett syfte att vara någonting vi kan visa utanför gruppen då. Så det är många målgrupper för ett sånt här litet arbete. Visst, det är alla i gruppen, det blir det optimala. Sen har vi ju någonting, typ vår ledning, våra chefer runt omkring oss, om vi nu låtsas att vi är ett företag då. De vill veta hur det här ska funka och de vill säkert granska den här SDSen innan allting sätter igång. Det är ett väldigt viktigt dokument som springer ni åt fel håll. Det blir ju jättedyrt. Då kan man inte ha det. Så man måste ha något sätt liksom att försöka säkerställa att ni är på väg åt rätt håll. Om vi tar det här jämför med ett företag då. Naturligtvis kunden som vill kunna fakturera någonting. Nej, vi vill fakturera kunden. Så kunden vill ju få en känsla av att vi är på rätt väg. Vi måste bygga ett förtroende. Visa att vi gör saker med kvalitet. Vi har koll på läget. Och att bygga det här, skapa ett sånt där SDS-dokument. Eller vad vi kallar det. SDS. Är ett sätt att kommunicera med kunden. Säkerställa att vi kommer kunna skicka den här fakturan sen. Inte oväsentligt i det verkliga livet. Sen är det ju då kundens kund, den som ska använda systemet hos kunden, men också om det finns någon IT-avdelning hos kunden som ska drifta det här systemet, underhålla det, installera nya releaser av det. Hur ska det funka? Så att alla de är intresserade av vad det är som är på gång och händer här då. Jag ska minska den här bara lite grann. Så, typ.
flytta på mig ibland. Minska ännu mer. Så. En sak som jag tycker att ni ska göra nu. Eller, ja, det ska ni. Jag brukar göra det och jag tycker det funkar bra. Det är att när man pratar analys och design. Att vi ska tvinga oss att separera de två olika delarna. Så egentligen kan vi relatera detta till så som vi gjorde i databaskursen. När vi byggde ett IR-diagram eller IR-modellering av databasen. Att först så gjorde vi en analysfas. Vi jobbade mycket med texter och vi ritade en skiss. Och vi hade inte bestämt vilken databas det skulle vara. Det kunde varit en relationsdatabas, det kunde varit en objektorienterad databas. Vi hade inte sagt om det skulle vara MariaDB eller SQLite. Utan man försöker hålla det på en mer så generell nivå. Man ritar, skissar på systemet i analysfasen för att förstå det. Och man har ännu inte gjort de tekniska valen som man måste göra då. Så det bästa vi kan göra i det här arbetet är att hålla det på den övergripande nivån till att börja med. Sen när vi har kommit en vecka eller två in, då kanske vi ska ta och okej, vi ska göra det här systemet i, ja, vad blir det kanske? Ja, jag vet inte. Node Express eller någonting. Databasen, så säger man, ja men vi kör MariaDB. Nej, jag tror SQLite. Nej, jag tror jag vill leka med en objektorienterad databas. Ja, vilket ni nu kommer på då. Då börjar man gå in och göra de här designvalen. Men ni får ta det lite senare. Nu vet jag att det första kanske som ni kommer prata om när ni träffas i grupperna är vilket programmeringsspråk vill vi bygga det i? Vilket ramverk ska vi använda? Det är helt okej. Okay. Liksom det är fine. Men normalt sett är det väldigt viktigt att separera den analysdelen och designdelen. Så försök det när ni jobbar i SDSen. Då får ni också mest material in i SDSen och det kan vara lite bra att ha då. Så då, ett stort beta-dokument kallar vi det för högnivådesign, analys av det systemet vi ska bygga som alla kan läsa om. Bra, det är det vi ska göra. Det är inte så mycket mer om det där. Det kan säkert finnas någon av er där som sitter och klurar på vad då dokument, vilka rubriker ska vi ens ha i det. Men jag tror jag har en punkt på torsdag. Då kanske vi till och med kan göra en liten mall på SDS om det hjälper oss framåt. Vilka olika delar ska vi ha med i den? Hur kan vi bygga det dokumentet? Kanske vi kan lösa lite på torsdag faktiskt. Vi kikar lite på sådana här arkitektur-designmönster. Då ska vi se om vi kan få en känsla för vad det där innebär. Här är liksom sätt att se på en arkitektur. En sån. Hur vi tänker bygga hela det här systemet. Några av de här arkitekturerna är mer viktiga än de andra kanske för det systemet vi ska bygga. Men de visar ändå lite det olika sätt att tänka på. Så vi kan kika på dem. Det är designmönster. Så det är sådana återkommande sätt att lösa större applikationer. Grundläggande arkitektur på. Vi kan kika på dem. Ska vi se. En av de vanligaste och kanske en av de enklaste är att skissa. Man skissar på ett sånt här system så skissar man lager, en layered arkitektur. Det kan finnas jättemånga lager eller det kan finnas tre lager. Det spelar inte jättestor roll. Men man ritar liksom lådor. Jag tror jag har en bild. Jag flyttar på mig nästan. Jag kan inte flytta på mig. Det spelar inte så stor roll. Vi ser en bild framför oss där man har liksom skissat ner systemet som vi ska bygga i olika lager ovanpå varandra. Databaslagret ligger längst ner så då har vi väl liksom något domänlager och något API-lager och lite klienter på framsidan. Detta är liksom översiktliga saker, grova skisser. Jag tror jag har någon liknande bild här. Bara för att skissa på prestationslager, businesslager. Så varje lager kanske innehåller olika komponenter. Och man tänker sig när man ska då implementera de här olika att i ett visst lager, man håller sig i ett visst lager när man ska koda. Och sen så har man hyfsat schysst gränssnitt mellan de olika lagren. Så att när man ska koda in någon komponent eller klass eller vad det nu är vi kodar. Så finns de någonstans i ett lager. Och så är det ett sätt att dela upp, strukturera sin lilla applikation och ett sätt att rita då.
Denna tror jag är en enkel sak, och om ni inte har någon annanstans att börja så kan ni nog börja med en sån här layered architecture. Kanske. Vi ska se. Jag har några till här som kan vara faktiskt bra. En eventdriven arkitektur. Det är lite spännande, men jag tror faktiskt att ni kan relatera till det, för att när ni kodar till exempel i JavaScript, både i webbläsaren och på serversidan i Node, så är ju vi väldigt, väldigt bekanta med en eventdriven programmeringsmodell. Och en eventdriven arkitektur är samma sak fast på en högre nivå. Hela det här systemet som vi ska bygga drivs av event och en eventkö. Det är nästan som eventkön i JavaScript fast på applikationsnivån där alla olika delar ska prata med varandra via en eventkö. Det här är inte så många som brukar då. Nu kan jag relatera till ett par års implementationer av de här projekten. Det är inte så många som brukar ha det, men bland annat en var förra året, och det var den tekniska rapporten jag klickade upp förut. Tittade på MQ Rabbit eller någonting som var en eventkö som de hade använt. Jag ska se om jag har någon vettig. Ja. Det är inte så lätt att titta på alla de här bilderna heller. Det är svårt att få en känsla på vad de försöker på något sätt berätta för oss. Men detta då ska vara en liten bild som lite kan visa att det är ett antal event som flödar i systemet. Eventen åker runt i systemet i någon eventkö, och de olika delarna i systemet plockar upp eventen och agerar på dem. En eventdriven arkitektur. Jag ska se om jag har en bild till som kanske vi kan få någon liten känsla för. Ja, lite. Det där ser ju inte helt snett ut jämfört med vad vi ska göra nu. Faktiskt. Vi har någon eventgrej i mitten. Här har vi massa, en webbplats, en mobilapp och någon point of sale. Okej, man kan köpa saker. Så skapar de nya events. Här i mitten finns det någon eventkö eller eventrout. Och så alla events kommer in till ett centralt ställe och redigeras till olika liksom, delar av delsystemet. Ja, det är inte helt fel faktiskt om vi tänker oss att det är ett stort system vi ska göra. Många olika delar. Som sagt var någon studentgrupp förra året tyckte att en eventdriven arkitektur var lite spännande att jobba med. Då, så de utmanade sig åt det hållet. Bra. Det var två tror jag. Då kikar vi på en. Den här är kanske lite... Jag skulle säga i alla fall de bilderna som jag visar om microkernel architecture kanske inte är klockrena för det vi ska göra här då. Men jag tänker visa dem i alla fall, för i den här läsanvisningen som jag har så är detta en av de fem vanliga arkitekturerna. Och om man lyfter detta ifrån att detta kanske är en... Om vi tittar på den bilden som vi har här då, så är det lite hur man skissar på ett operativsystem som är mjukvara som körs ovanpå hårdvara. Man försöker bygga in det i någon form av... Det är lite lager också då, men vi har hårdvarulagret, sen så har vi en kernel mode och så har vi user mode. Det är en sån, om vi nu eventuellt, kanske Kenneth i Linux-kursen, han pratade någonting om operativsystem, eventuellt kanske han kunde ha nämnt någonting om hur arkitekturen för ett operativsystem är uppbyggt. Då kanske man eventuellt funderar på om det är så lämpligt att ha det här. Men det finns faktiskt inslag av detta som är lite så här att man kan göra plugins och add-on in i ett färdigt fungerande snurrande system. Man skulle kunna se på delar av systemet eller hela systemet som vi bygger på detta sättet. Men detta är ytterligare en sån bild på hur man kan skissa lite på en operativsystemskärna. Man pratar om kernel mode, där borta man pratar om user mode, och så försöker man då skissa på systemets olika delar. Det handlar just om att skissa. Och någonstans här skriver jag nog i en liten föreläsning att liksom, det är viktigare att rita än att rita rätt. Så om ni inte följer exaktimenten någon av de här arkitekturerna som jag pratar om, det är inte det
Det är inte det absolut viktigaste. Det viktigaste är att ni skissar. Börja rita. Löst på frihand nästan. Så. Bra. Mikroservices. Det skulle ju å andra sidan kunna vara en arkitektur som kan tilltala oss i den världen som vi är. Om vi tänker oss att vi bygger upp och skapar massa mikrotjänster någonstans. Så att hela systemet är en samling av mikrotjänster. Där varje mikrotjänst löser sin egen del. Kan eventuellt prata med andra delar av systemet, men den löser sin del. Då har man också delat upp systemet i olika delar. Vi kan se om jag har några vettiga bilder på mikrotjänster. Men den är inte helt fel i alla fall. Jag ska bara nästan flytta på. Jag kan inte ens flytta på mig. Jag ska ändra min CSS för den här slideshowen till nästa gång. Men här, titta. REST API. Känner vi igen. Och sen så har man liksom en klump med kod där som hanterar passageraren eller bilen eller resan. Ja, det är inte helt väck faktiskt det som vi ska göra i. Och så har man liksom någon liten databasadapter tydligen då som går in mot och sparar i databasen. Men man ser att vi har 1, 2, 3 på den här bilden visar olika små mikrotjänster. Och systemet som helhet är uppbyggt av många olika mikrotjänster. Känns inte helt fel faktiskt att tänka lite så här. Jag kan också tänka mig att när man tittar på systemet så funkar kanske en layered arkitektur. Det är ett sätt att visa på en sån här. Att man har olika mikrotjänster skulle kunna vara ett annat sätt. Och de två bilderna kan faktiskt komplettera varandra. I alla fall i mitt lilla huvud. Mm. Så skulle det mycket väl kunna vara. Detta blir någon annan variant. Jag vet inte. Jag satt och tittade på den här bilden förut. Detta är också en sån bild som de använder lite för att representera lite små mikrotjänster. Nu står det lite sån här Docker och Kubernetes som refererar till en värld som... Alla ni som går campus kommer träffa Andreas om ett år. Då kommer han, om jag förstår han rätt, prata om lite Kubernetes och sådana här saker. Stegen längre än vad vi kommer prata i den här kursen när vi pratar kanske Docker och sånt då. Eller använder oss av Docker i alla fall. Men när man pratar med Docker-teknologier och sånt så kan det också då vara lite så här uppslag till mikrotjänster där varje Docker-container på något sätt löser en egen del av systemet. Och nu när jag tänker på det är ju väldigt lockande faktiskt med tanke på det vi ska göra. Vi ska bygga systemet, vi ska köra det i Docker. Vi behöver dela upp det mellan oss i gruppen. Det kanske känns naturligt att dela upp de olika delsystemen i Docker-containrar. Betyder det att de är mikrotjänster? Betyder det att vi gör en microservices-arkitektur? Ja, kanske. Det ger i alla fall en uppdelning av koden och det är det viktigaste. Så kan vi sen vara mer liksom rätt troende till de här arkitekturerna. Den sista känns inte kanske, den känns lite mer lite sådär off. Har lite att göra med distribuerade system. Det har att göra med när applikationerna växer jättemycket. Och den har att göra med lite... Nu vet jag inte om det var någon smart bild. Ja, det har jag kanske. Man kan nästan jämföra den här lite med eventdrivna arkitekturen. Men här säger vi att den eventdrivna arkitekturen är inte tillräckligt snabb. Den är inte så snabb, den kan inte vara så klara så mycket belastningar. Så här har vi ett annat sätt. Så istället för en eventkö där det kommer in ett event och så ligger det där och väntar på att det ska hanteras. Så är detta någon form av kommunikation där alla kan kommunicera med varandra samtidigt. Alla bara pratar i mun med varandra. Och så fungerar det. Lite distribuerat tankesätt hur man bygger upp en arkitektur. Ännu har jag inte sett att det är någon som är direkt inne och kikar på den arkitekturen. Jag tror väl kanske att de arkitekturerna som vi kan hålla oss vid, om vi ska vara väldigt enkla då. Ja, microservices tycker jag, eventdriven arkitektur naturligtvis och layered arkitektur. Så det är i alla fall tre olika arkitekturer som...
man kan hämta inspiration av. Jag tycker ändå den där mikrokernel-arkitekturen, om man förhåller sig bara till att man kan ha plugins, add-ons och lägga in dem i ett fungerande system, att det kan vara något som kan tilltala, men kanske blir det lite för svårt. Mm. Det viktiga som jag vill säga, det är väl kanske, jo men det är viktigt att det finns olika arkitekturella designmönster när man bygger ett större system. Ska man kommunicera med andra programmerare så kan det vara bra att använda sig av dem för att visa upp delar av systemet, hur man har tänkt att det ska funka. Men i vår värld där vi ska göra den här SDSen för första gången, så är det mycket viktigare kanske att vi bara överhuvudtaget tänker att vi ska ha någon arkitektur, vi börjar skissa och rita delsystem, hur de kommunicerar med varandra. Och så får vår arkitektur växa fram. Det blir viktigt. Och vi behöver inte förhålla oss klockrent till någon notation eller sånt. Det brukar vi ändå inte göra. Utan ett verktyg får tas framåt. Yep. Så då, en sak. Nu hade vi 4-5 olika arkitekturer då. Och sen så ska vi försöka få in det här i en SDSI-dokument. Vi har olika bilder. Ett hjälpligt sätt när vi tänker på SDSen är att vi i SDSen ska visa på olika vyer av vårt system. Vi har ju olika målgrupper. Varje målgrupp kanske ska ha sin egen lilla vy. Och då skulle vi kunna ta hjälp av det här som kallas då 4+1 arkitekturell vymodell. Så det är liksom ett sätt att hjälpa oss, eller berätta för oss vilka bilder som vi kanske ska rita och skissa på i SDSen. Det där kan också faktiskt ge oss nästan en innehållsförteckning till en viss del av SDSen. Det är faktiskt förvånansvärt hur få SDSer jag får in som följer denna. Och jag vet inte varför. Några följer den och då tror jag att man gör det rätt enkelt för sig. Medan de andra hittar andra sätt att skissa på det här då. Så glöm i alla fall inte bort denna. När ni sitter och pratar i grupperna kan ni gå tillbaka och försöka komma ihåg om det här kunde hjälpa er när ni skissar på SDSen då. Så hela tanken med den där, någon som har gjort den här modellen då, så säger de att ja, vi ska försöka beskriva arkitekturen av ett system, ett sånt system som vi ska bygga, mot olika målgrupper av de som ska jobba med systemet. Vi kan kika lite på vad det är för olika målgrupper. De har delat in det i 5 olika delar. Logisk, process. Vi kikar lite på vad de är för någonting. Så det tänker jag, SDSen i mitt huvud, tänker jag 5 olika rubriker i min SDS på underrubriker. Och så kanske förklara dem. Här har de skissat en stor bild på den här 4+1-modellen. Okej. Vet ni vad? Vi kan ha den på näthinnan, så ska vi komma tillbaka till den alldeles strax. Först kikar vi så här då. När de pratar om logisk vyn så pratar de om vilken funktionalitet ger systemet till slutanvändarna. Ja. Då ritar vi bilder som svarar på den frågan. Vilken funktionalitet får slutanvändarna av systemet, och då måste vi komma på vilka slutanvändarna är. Och så ritar vi och skissar på bilder på det. Bra. Det är en vy av det här. Sen kan vi ha en processvy. Och då säger den, vad händer när systemet kör sitt drift? Vad är det som flödar genom systemet? Är det meddelande? Hur kommunicerar det? Så, då har vi en processvy på det här. Och då försöker vi hitta, i den mån vi har några skisser på arkitekturen, hur det här fungerar. Man får se detta som ett litet hjälpmedel för att veta vilka vyer, hur vi ska vrida på systemet och vad det är intressant att visa upp dem. Det var 2. De andra 2 är en utvecklingsvy. Den kanske vi kan känna igen. Vilka delsystem finns det i det här för mig som är programmerare? Vilka komponenter pratar vi om? Var finns koden grupperad någonstans?
Då har vi en utvecklingsvy. Vad är det som verkligen ska kodas i det här systemet? Då skissar vi på en utvecklingsvy och så använder vi de verktygen som vi tycker är lämpliga för det. Sen kan det också finnas en fysisk vy. Den är ju också den är väldigt trevlig. Den kan man nästan börja med skissen också direkt då. För den som kanske ska drifta det här, köra det här. Vad finns det för fysiska noder och lager som hur systemet liksom körs i drift? Körs det vilken typ av hårdvara eller skissa upp databas. Ja, den verkar ju jättelätt. Det ska jag rita en liten låda för att lägga där liksom. Den kan köras på det systemet eller det systemet. Men det verkar vara en sån fysisk nod. Ja, jag får hitta ett sätt att rita på det då. Så då har vi 4 stycken och den sista delen, den plus 1, det är olika scenario. Så att försöka använda som användarfall eller use caset för att beskriva vad som händer i systemet. Till exempel en användare ska låna en cykel och köra den och lämna tillbaka den. Det kan ju vara ett användarfall. Så att skissa på ett use case scenario, en bild, fritt, hur det, vad det är som händer, så vad det är man ska göra då. Jag tror att den här typen av scenarios eller use case skisser kan vara väldigt bra, speciellt i början, för att förstå hur systemet ska byggas. Och när ni gör dem för er själva i gruppen så blir det också ett jättebra litet ritning som ni kan slänga in i er SDS för att bygga upp den då. Bra! Där hade vi den bilden igen då. Så logisk vy, processvy, utvecklingsvy, fysisk vy, och tillsammans så gör vi en del scenarier som använder sig av det här, och tillsammans har vi då 4+1 olika vyer att skissa på systemet. Jag tror faktiskt att, oj, stängde jag ner den. Jag tror faktiskt att en av de läsanvisningarna som ligger i den här sliden länkar till ett papper där det fanns med vissa exempel på de här olika då. Olika typer av skisser man kunde göra utifrån logisk process, development och fysisk. Så. Nu är jag ju lite elak då. Och så säger jag, det spelar ingen större roll exakt hur du ritar de här ritningarna. Det viktigaste är liksom att du börjar skissa på det. Så försök hitta ett sätt som förklarar för dina kollegor i teamet hur du tänker dig att det här systemet ska se ut då. Någonting som ni kan prata runt. Och lyckas du med det så blir det jättebra. Och det är någonting som ni ska slänga in i en SDS direkt då. Så det finns liksom inget patenterat sätt på exakt hur vi ska rita de här då. Det är ju lite, det blir lite svårt. Det kan bli lite svårt att komma igång. Grejen är väl, och det kan jag väl faktiskt lova er allihopa, att när ni lämnar in de här SDSen om vad det nu är, 4 veckor eller någonting, då har vi processat det här och vi har skapat oss en bild av vad det är vi ska rita upp. Jag tror det kommer komma in många frågor under de här torsdagarna, så torsdagarna på det sättet blir viktiga, för då kommer vi till och med titta på varandras SDSer lite, så att den gruppen som är mest mopsig, modig, den brukar lägga upp sin lilla länk till SDSen och så kikar vi igenom den och så får man lite direkt feedback på torsdagarna. Och alla som är där, de kan ju titta och tjuvkika, både se vad det var som, vad den innehåller, men också höra vilken typ av feedback man får. Och på det sättet hjälps vi åt att förstå vilken typ av information som vi kan göra i SDSen och då göra SDSen till ett sånt snyggt dokument som vi vill ha. Snyggt. Vi har ju ritat lite IR-diagram i databas, vi har gjort sekvensdiagram har vi gjort. Jag kan tänka mig att vi någonstans kanske har gjort några klassdiagram, lite sån här. Så det finns en mappning om man nu jobbar med UML-diagram in i de här 4.1-modellen. Logisk process, development, fysisk scenario.
Om det är någon som får hjälp av den strukturen så är det ju bra, men annars är det då fritt. Logiska hade med funktioner, process hade med dynamiskt beteende. Development Vision hade för att jag som programmerare skulle förstå var koden ska placeras någonstans. Och den fysiska med de olika noderna som systemet består av. Och sen hur systemet används. Jag hyr en cykel. Hur? Vad händer? Så då. Nu närmar vi oss nog slutet. Och vi ska ju snart gå och kika lite på den här STS-uppgiften som vi ska göra. Om den säger någonting mer då. Men det vi ska ta oss in för att komma igång och börja jobba. Pang på bara rätt in i gruppen. Är att försöka trycka ihop ett STS-dokument. Och låt gärna det här dokumentet styra ert arbete och ta er framåt. Så fort ni har någonting, in med den i STSen. Vilken rubrik ska vi ha? Där ska det ligga. Bra, då fixar du det. Kan du göra den skissen på databasen till nästa vecka? Ja, det gör jag. Ja, bra, då har vi. Lägger vi in den i STSen här när det är färdigt. Då får vi någonting som tas framåt. Ett ledande verktyg i form av ett dokument som måste bli färdigt där vi alla måste hjälpas åt att fylla i då. Så, vi ska ha en grundläggande struktur på systemet vi ska bygga. Vilka delar det består av, hur de förhåller sig till varandra. Lite mer detaljer av varje del och... Som sagt, jag tycker kanske det är bra om vi undviker att prata tekniker i början. Även om det kommer vara jättesvårt så vi kommer inte lyckas med det. Men normalt sett skulle vi göra det. Om vi var lite mer rutinerade. Men sen så sätter vi också då liksom tekniska benämningar på alla de här olika delarna. Hur det används, lite inkommande data eller inkommande event. Och om det är någonting som flödar ut. Ja. Delmoduler av det hela. Vi försöker helt enkelt göra en ritning för hela systemet. Och det är det som vi ska göra med analysen då. Kom ihåg lite hur vi gjorde i dokumentet. Jag pushade jättemycket för det skulle finnas någon skriven text. Så det här STSen måste innehålla mycket skriven text också. Inte bara bilder, för annars funkar det inte. Det måste funka ihop som ett dokument. Man ska kunna läsa det upp från och ner och få en bättre och bättre bild av systemet ju mer man läser då. Vi ska förstå systemet som ska byggas, förklara det för oss själva och för gruppen, skissa på det så omvärlden förstår det, och det gör vi till ett litet SDS-dokument. Och det är viktigare att vi bara börjar än att vi gör det här rätt från början. Vi kommer kunna, definitivt under de första veckorna kommer vi kunna justera riktning lite, så det är bättre att vi kommer igång än att vi sitter och funderar på hur man gör det här på allra bästa sätt. Kommer vi aldrig framåt. Så, det där sa jag. Låt SDS-dokumentet styra ett arbete för framåt. Det där, om man verkligen är frustrerad och inte vet hur man ska bygga upp SDS-dokumentet. Så den här 4.1-modellen ger i alla fall tips och tricks till olika vyer. Och det är fritt och fram att skissa på de här olika vyerna då. Vi kommer ställa oss frågan till vem som ska läsa dokumentet. Och vi brukar svara så här att när du skriver och det du skriver och på den nivån du förklarar någonting, så förklara den till en like, någon som är som du, men kan lite mindre om det du försöker förklara. Så de är nivån under dig. Du har haft möjligheten att läsa på om... Ja, just det här specifika lilla delsystemet och hur det funkar. Du har full koll. Så du måste, när du skriver i den här STSen, då ska du förklara för den, till exempel din gruppmedlem eller mig, hur det här fungerar. Så då måste man gå ett steg neråt så att det inte blir för svårt då. Men man ska inte gå många steg neråt så att man måste förklara vad en databas är för någonting. Om det hjälper då. Men vi kan alltid... Torsdagarna till exempel är jättebra om man vill ha direkt feedback på sin STS då när vi sitter där och pratar. Så kan vi titta på det. Hjälps vi åt helt enkelt. Så då, ja, jag tror att vi nöjer oss där. När vi har gjort den här första skissen och det är det ni ska göra, så kan man fortsätta lite mer ner på design. Vi kan göra de här olika
teknikvalen framförallt kan vi göra när vi kommer ner då till ett i nästa steg. Så även om ni börjar prata att jag vill skriva det här i React eller något konstigt, så kan ni ändå ha det öppet. Okej, det var ett förslag. Det kanske kommer fler förslag under veckan som går. Och då kanske ni kan ta de här, då kanske nästa vecka kanske ni kan liksom, men vi kör på Express, gör vi. Vi tar SQLite, gör vi som databas. Ja. Vänta lite bara. Och försök bygga den här analysbilden först innan ni hoppar in i designdelen där ni gör tekniska val. En sak som man ska skriva i DSS, det är också det om man kollar alternativa tekniker, så kan det vara rätt så klokt att skriva om dem. Jag hade två olika tekniker. Jag kollade på MariaDB och SQLite för databasen. Men relativt snabbt valde jag att gå med databas A. Så. Man förklarar att man faktiskt tänkte i olika banor innan man valde väg. Det ger en kvalitetsnivå faktiskt på arbetet och dokumentet. Jag tror att det där, jag ska bara kolla. Nej, nu ska jag avsluta. Jag tror att vi kan nöja oss med det. På samma sätt som IR-dokumentet är någonting att hålla sig i, så är SDSen det. Det ni skriver i SDSen, det ska ni försöka hålla er till genom hela. Använd det som att prioritera och sånt. För ibland så hittar man olika vägar när projektet fortgår. Kan det vara bra att titta tillbaka. Det spelar ingen roll hur ni gör skisserna och ritningarna, men gör att det ser snyggt ut. Det är mycket roligare att titta på snygga saker än annat. Det är lite sån pedagogisk uppgift man har när man ska försöka skissa på ett system och berätta för någon annan hur det funkar. I den mån ni behöver hjälp till problemlösning, så ska ni inte glömma bort saker kanske som vi har pratat om. Någonstans, någon kurs har vi nämnt problemlösningstekniken, och tittar man på den och förstår vad den säger, så är det ju, om man gör fel någonstans, så kanske man inte riktigt har följt de olika stegen som ändå känns rätt självklara just där då. Vi har pratat om top-down, bottom-up, vi har pratat om flödesdiagram eller sekvensdiagram. Vi har pratat om pseudokod, funkar jättebra för att skissa på sådana här saker. Klassdiagram kan funka, de kanske, ja men de kan funka. Man behöver inte gå på för mycket detaljer i dem. Use case-diagram, jättebra i ett sånt här fall då. IR-diagram naturligtvis kan ju också ge en bild av systemet. Så, nu Mikael. Nu är vi nöjda med det där. Vi släpper den. Och vi har pratat lite om SDS allmänt. Arkitekturer. Hur man kan komma igång. Och ungefär där så tänkte jag släppa det faktiskt. Jag ska bara, innan vi ska bara gå tillbaka där. Som sagt, det där hade att göra med delar av det som jag hade i föreläsningen. Det fanns ju mer, vad ska vi se, läsanvisningar i själva föreläsningen där, om man skulle vilja dyka ner i det. Eller förtydliga någonting som inte jag var tillräckligt tydlig om då. Den där är rolig, för den kommer berätta för er hur det ser ut när saker går till skogen. Nej. Då är det dags att börja jobba helt enkelt. Jag vet inte 17 om det finns någonting som den här kan säga. Finns det någonting? Jag sa ju det. Eventuellt om vi tycker att det är en bra grej, så kanske vi skissar lite på hur man kan bygga ett SDS-dokument på torsdag. En liten mall eller någonting. Det finns ingen anledning att göra det nu då. Och dessutom om ni har en bra uppfattning eller bygger en egen uppfattning, så är det bara att komma igång. Dokumentet. De flesta verkar skriva de här dokumenten i något ordbehandlingsprogram, Google Docs eller Word, någonting där man kan dela och skriva många samtidigt. Det är nog bra. En del grupper väljer att skriva
den här informationen rätt ner i Git-reporna med markdown-filer. Så det kan ni väl ha med i bakhuvudet. Båda de funkar. Det kan vara olika lätt och svårt att formatera ett snyggt dokument då, om man kör det i markdown. Men det är helt okej då. Och det där, nej, det blir väl bra. Det står lite krav runt omkring SDSen, men jag hoppas att ni har fått en känsla för vad den ska göra för någonting. Jag kommer sätta ett, även om det inte kommer sättas ett betyg i LADOC på den här uppgiften, för där är den bara ULG i LADOC, så det är ingenting mer. Men jag kommer sätta ett eget betyg på själva SDS-dokumentet som hjälper mig att sätta slutbetyget sen. Så man kan få ett högt betyg på ett bra, snyggt, välskrivet, innehållsfullt dokument. Det kan man få. Och då kommer det hjälpa till i betygssättningen i slutet då. Skriver man slarvigt i SDSen så kommer jag definitivt kanske att berätta det för er. Och det vill ni säkert undvika. Man ska inte ge läraren möjligheten att hacka på en. Det ska man undvika. Nu tänkte jag faktiskt stänga av inspelningen. Det får räcka.